Då så, kära bajare, nu är det mindre än 2 veckor kvar tills vår hockeysäsong drar igång. Och när jag säger vår, då menar jag er och vår hockeysäsong. Jag heter Thomas Lindgren och är lagkapten sedan 2 år i Bayern Fans Hockey. Fruktansvärt stolt att få representera det här laget som ni har skapat. Och det är något alldeles extra som vi bedriver tillsammans med er fans. Så är vi spelare lika hängivna och strävar efter serie efter serie. Vi ska tillbaka nu. Vi börjar klättringen uppåt nu. Och nu är det Division 2. Då kommer vi för första gången på 4 år sättas på prov riktigt rejält. Och därför vill jag bara säga att vi fortsätter som vi slutade föregående säsong. Där ni skapar en fantastisk och magisk stämning på våra hemmamatcher och bortamatcher. Så kommer vi visa Hockey Sverige att vi ska ta på allvar. Och det hoppas jag att ni ställer upp för oss nu lika mycket som vi kommer ställa upp för er. Vi kommer göra allt för den här tröjan i vinter. Vi syns!